skiing et toujours sur le bateau et en avant. Je m'appelle Johan. Toulouse är en otroligt skön stad faktiskt. Toulouse är känt för de rosa tegelstenarna kan man säga, som man ser i alla byggnader egentligen. Jag tycker det är otroligt franskt, just det här med smågatorna och de här mysiga kaféerna som man kan hitta. Och så plus att du ser de här folkarna som man tror bara finns i filmer, de där med basker på och en baguette och så kommer de med vinet och allt sånt. Det är liksom, det är verkligen, Toulouse är så franskt tycker jag. Jag tycker det är jättebra att göra just. Det är hur fantastiskt som helst här. Det är, kolla på vädret, liksom det är 15 grader nu och det är bara februari och så. Och maten är ju helt fantastisk här. All vin de har där nere. Nej, men allting är jätteskönt där, det är verkligen. Who is the star player of Toulouse? Definitely Johan Elmander. Definitely, he's been voted best player by the fans on the internet, on the Toulouse site. Girls love him because he's handsome, he's very accessible, he always has a nice words for everyone. He's very appreciated here in Toulouse. Merci beaucoup. Jag har kommit in i laget jättebra tycker jag, och jag har fått en sån roll som gör att jag kanske fått ta mycket ansvar. Jag trivs med mycket ansvar också, så att, och framförallt tränaren tror ju otroligt mycket på mig. Han kallar dig för min viking på min båt. Ja, jag har hört det förut, så att det är jätteskoj att de uppskattar och allting sånt. Men jag tror det också liksom, generellt svenskar, att vi krigar väldigt mycket och det är uppskattat runt om i Europa. Elmander, attaquant intéressant, physique pour une équipe comme nous, et beaucoup de travail pour le collectif. Pour une équipe comme Toulouse qui lutte avec beaucoup d'équipes du même niveau, il faut d'abord la dimension de l'équipe, et Johan Elmander, c'est un coéquipier très intéressant pour une équipe. Capable à lui seul de bon passeur, capable de déséquilibrer des défenses, et petit travail encore à faire, c'est buteur. Il faut que Johan y mette beaucoup plus de buts. Par contre, au niveau passeur, au niveau individuel, au niveau décision, harcèlement, travail, balle au pied, très bien. Mais il faut encore améliorer buteur. So Johan, the ball is never lost. On the last game against Lille, it was in the additional time. He fought for the ball, gave the ball back to Bergugnou, and then it was the goal. So he gives hope to Toulouse, hopes that we didn't have last year. En typisk fransman, jo, de kommer sent, liksom lite arrogant så där, och det är inte deras problem att de kommer sent. Den som är tidig, den ska vänta, så är det bara. Liksom. Och på något sätt så kan det vara skönt också att de inte bryr sig om så mycket. Är det svårt för dig som svensk att acceptera ett sånt sätt? Ja, det är det. Det är det. Det är verkligen. Det är många träningar som jag kanske gapar till på spelarna. Och jag tror säkert det är många i laget som tycker jag är helt dum i huvudet som gapar lite mycket på dem. Men jag tror det är ett sätt också för mig, för jag vill utvecklas hela tiden. Och då måste jag ligga i och peppa de andra helt enkelt. Vi vann ju mot Lyon på hemmaplan, vi vann mot Lille. Sen är det många som liksom har, då kan vi ju slå Marseille också, men det är svårt, det är otroligt svårt. Och på ett sätt så trivs vi kanske bättre på att backa hem och kontra och sånt. Det är därför vi spelar så bra mot de större lagarna. Och jag tror inte supporterna förstår vilka stora segrar det är vi har tagit än så länge. Och att man inte riktigt kan sätta den pressen att vi ska slå Marseille med 3-0. Liksom. Det är så lätt det är inte. Vi är inte det lag som ligger upp och krigar om de första placeringarna. Det vet vi om, liksom, men vi hade målet att vara bland de topp 10 och jag tycker att det ska vi kunna nå i år. Är Toulouse för dig en mellanlandning? Ja. Det är det, kan jag säga. Liksom, jag trivs otroligt bra här, men jag kan inte säga hur många år jag kommer att vara kvar här, det vet jag inte, men jag vill vidare, det tror jag alla vet om. Vart vill du då? Spanien är otroligt lockande och England också, det är två ligor som spelar en otroligt skön fotboll, och ser man på Spanien så är det ju, Frankrike är ju ett steg till Spanien är det ju verkligen, det är ungefär typ samma fotboll. Kanske nivå högre, medan i England där är det ju väldigt mycket kriga och sånt som jag skulle absolut vilja testa på också, för att
Ja, jag tycker nästan det är den största ligan. Det enda som kan vara lite jobbigt emellanåt, det är dela språket eller något sådär. Men annars så trivs vi jättebra, jag och min flickvän här. Övar du på språket? Ja, det gör jag. Jag har faktiskt franska lektion här lite senare idag. Så att jag gör det gör jag. Men det går långsamt fram. Man har inte riktigt tid med heller att gå på alla lektioner. För att man har mycket fotboll och mycket runt omkring. Kan vi få höra en fras på franska? Je m'appelle Johan.